filmen tänker jag visa hur du kan göra för att sätta fast en tavlögla i ditt arbete. En tavlögla kan användas för att exempelvis kunna hänga upp ditt arbete på väggen. För lite mindre arbeten funkar tavlöglan. För lite större projekt så kan det krävas större upphängningsbeslag. Häng med! Nu kan man fundera på om man vill ha två stycken tavlöglor, en där och en där, eller om man vill ha en i mitten. I det här fallet tänker jag sätta en i mitten. Då gäller det bara att mäta ut mitten av det, och det är 12,6 delat på 2, det är 6,3. Den lilla piken här, den ska ligga mitt för mitten. Lägger det på kanten där. Och sen så tycker jag det är enklast att faktiskt märka ut var jag ska sätta spikarna. Då tar jag det ena märket, sätter sylen mitt i och gör en liten markering. Och så tar jag tavlöglan och jag använder en liten kort mässingspik. En anledning till att jag använder mässingspiken till tavlöglan, det är att jag har inga andra spikar som har så stort huvud som mässingspiken. Och det stora huvudet behövs för att spiken inte ska trilla igenom hålet i tavlöglan när man sätter fast den. Sen är det bara en bonus att det är samma material i tavlöglan och spiken, så det blir ganska snyggt också. Som ni ser här så har jag trä under som det ska fästa i. Och så sätter jag i den lilla sylmarkeringen. Och ibland kan det behövas att man håller i den här. Jag har ju så stora fingrar så jag klarar inte av att hålla det. Då brukar jag ta en liten spetstång och hålla spiken med. Då hjälper den till att hålla spiken medan jag spikar. Och när den väl har fäst så kan jag ta bort spetstången. Och slå i det sista. Så kollar jag att jag fortfarande har mitten. Japp. Ta sylen och markera igenom det hålet där. Ta en liten spik. Sätter ner det där i. Tar och håller spiken med spetstången. Slår i den lite grann. Och sen avslutar man att slå i helt. Och nu är det din tur att pröva. Lycka till!